Nästan stån om stån. Och Jan Parter, nu kommer han grövande fram och mittel. Där har vi våra vi och just den här öjeliga kappingen. Hette Kjölsson, vi vill söka fem patar. Mest som pura jaunar. Kvar är nu åtta, är det Pat Fentje? Det kunde vara Pat Fentje som är för att gänka nu. 200 meter efter mål. Pat Fentje stinker sig fram i mittel där nu. Ja, nu åter han hejland skoten fram i mittel där nästan. Pat Fentje nummer ett. Och så är det hyps som haps. Om till Rottne, Jan Parter, Kvessing. Det är till att tvöra på den. Det är nästan inte till att täcka det här i mittel där. Holtrush, 130 meter efter mål. 130 meter efter mål. Är det Pat Fentje som är den främste? Det kan gott vara Pat Fentje den främste. Men han färre en herrandist från hinnan. Och jag vet inte kvar att de går bäst i all det kvässingarna för den gänka och öliga väl. Nu reisne, Rottny reisne väl vid hinna med igen. Och så är det Jan Parter och tvöra på den. Lite vet att han fyrde. Vi tar bara minion 100 meter efter mål. Pat Fentje tyckte att han främste. Men han är bara skoten. Han är bara halva. Han skoter framför där och så är det Jan Parter, nej, och så är det Rottny och Kvessinger och så är det Holtrush meter efter mål. I allt jag Pat Fentje ränner här mot Rindalon. Pat Fentje ränner, han får avera den främsta av dem och Vattie och så är det Tarba i grön och Batander och Jan Parter som kommer från mittel där och tvöra Batren. Här skjuter han för Pat Fentje och så är det slä och slä här. En öjlig kapping, en öjlig kapping med Pat Fentje.